SSU tror på en värld där alla får det bättre istället för att några får allt. Vi kallar det självisk tillsammans. De bästa vinsterna är de vi delar på. Till exempel att skolans resurser fördelas rättvist och till de skolor med störst behov. Var med och gör en bättre värld möjlig. Gå med i SSU.